Jajamensan, då var det dags igen. Vi är tillbaka på denna fantastiska plats, eller? Ja. Det var ett tag sedan, några veckor sedan, så var vi här. Vi hade tänkt att undersöka både övervåning och undervåning. Men som vi nämnt tidigare så gick inte ett av låsen upp. Det gick helt enkelt inte att öppna. Så vi har kommit tillbaka hit nu. Och nu kommer vi in. Vi har haft en bultsax för att öppna upp det här huset, tyvärr. Så ett av hänglåsen har vi knipsat. Och ja, det är så vi får göra helt enkelt. Hänga lite ett nytt hänglås. Mm. Det blir ingen med det. Så är det. Övervåning gav jättemycket sist. Så att nu är vi nyfikna på vad händer på the main house. Undervåningen, det stora. Det är det som vi är sugna på nu. Så ja, vi är rätt sugna. Vi tar med er in och sen så tycker jag att vi visar runt. Och så får vi en liten återblick. Vi har varit där förr. Så vi kör en gång till. Ja. Följ med in. Kallt nere. Den här härliga grinden. Ja, den är mysig. Så ser jag alla ting här. Ska vi se så vi kommer in här. Vi måste inte fastna i trädet. Putta till den lite mer. Sådär. Den håller sig där. Ja, puss. Ja, som sagt. Vi har ju full access till det här torpet. Genom vår vän Stoffe. Och han har ju också förstått då att vi inte kunde komma in här och vi har bett om tillåtelse att knipsa låset för att kunna göra en undersökning. Så att, inget brottsligt, utan nu kör vi. Följ med in. Den lilla trånga hallen här då. Precis. Allt är ju nästan intakt, det är flera hundra år gammal. Dörren är enormt gammal. Om man vänder och filmar mot entrédörren här. Mm. Då ser man ju hur gammal den är. Det är ju verkligen gamla dörrar. Precis. Så att det är en häftig entré att komma in i den hallen. Här inne ett kök. Är det egentligen två rum bara? Det är... Ett allrum tillsammans med kök. Mm. Och sen så ett sovrum troligtvis. Oh. Som de hade så, ja, förr i tiden hade de nog så. Eftersom köket sitter här. Oh. Här borta har vi köket. Jag tror att de måste ha ätit i samband med köksdelen här. Så att. Och nu ser det väldigt stökigt ut. Oh. Jag vet inte vad som har hänt. Vi blev chockade när vi kom in och såg att allt kändes som att liksom det var upp och nervänt. De har rivit ut allt det här. Och mattorna ligger och det är skräp och det är nya saker. Det är som att antingen någon bryter sig in. Och så har de som har fler nycklar då bytt hänglås. Det kan ju vara en teori. Eller så... Who knows? Ja, precis. Det känns inte som att någon har varit inne här på länge. Men samtidigt man ser det här så ser det ut som att det har varit fest där inne. Ja, och i princip alla grejer så liksom uppskjutna. Luckor, skåp, mattor, det är skräpigt. Det är liksom nästan som en orkan. Så man undrar vad fan folk håller på med. Ja. Ska vi gå in och kolla i det här lilla sovrummet med den gamla braskaminen här? Kan vi säga också att vi körde lite live lite snabbt här och fick lite bra RF. Ett eller två hallå fick vi precis i början. Och så lite annat. Smått. Ja, en kvinna som säger det. Ja, här inne har vi också fångat en hel del röster tidigare. Och sen har vi den här fina, jag gillar den här vågorna på toppen här. Det är fina grejer, de här gamla. Mm. De är läckra, det är fascinerande liksom. De ska ju stå kvar, man vill alla att de ska försvinna. Det är ju liksom det är en bit minne i historien härifrån. Mm. Liksom. Så att, ja, de här, de gillar vi. Ska sitta här och mysa med de här energierna och se om vi är på hugget ikväll. Men ja. Vi brukar ju få bra RF här inne. Det händer rätt mycket. Även på övervåning fick vi extremt mycket. Ja. Kanske kommer att röra oss här. Vi ser ju vad är det här. Det är grejer överallt. Och på ingen hyfs. Eller om det är energierna som har fest. Jag vet. Men vad vi vet så är det inte många som har access hit. Nej. Och det är kallt. Det är kallt och kyligt och det är hostigt och som vanligt. Det är hust eller ja. Hust, jag vet inte om man ska säga att det är vinter nu kanske. Det är väl på gränspunkt nu va. Oktober är slut snart så. Vi har ju, kan ju säga också att det var ju flera år sedan vi undersökte det här. Jag vet inte hur länge sedan det var undersökt det här sist. På ett bottenvåning, tänker jag. Ja, det är väl i alla fall minst två år sedan. Ja. Minst två.
tror jag. Ja, jag kommer inte ihåg. 2,5 år. Ja, det är något sånt där. Sånt. Så jag minns att vi fick en hel del här inne också. Mm. Och som sagt, förut så, om vi går tillbaks ingången här, första gången vi undersökte här, då hade vi, var det Spiritbox vi körde? Nej, vi körde Ghost Radio. Tyvärr, första gången vi var här då, så var det Ghost Radio och videokamerans mikrofon. Så var det, men videokamerans mikrofon fick vi ju en utandning. Mm. När jag satt vid... Och det var här. Vi bodde här. Ja, jag tror till och med att du stod här och jag var där. Vi precis. Någon av oss höll i kameran. Jag tror jag satt på stolen, inte det kanske inte var den stolen, men jag satt på stolen där. Och ingen Spiritbox eller ingen annan apparat igång, utan... Rösten är ju mellan oss. Ja. Och man hör liksom... Ja. Men för att återgå till det här huset då. Vi har ju en intressant grej som hände första gången vi var här. Mm. Och det finns också episoden när vi var ganska nya och inte körde Spiritbox. Ja. Vilket är det viktigaste nästan tillsammans med videokameran. Men den gången så ställde vi exakt på det här sättet. Vi ställde alltså en EMF-mätare i glas. Ja. Och den blinkade och gav utslag, fast vi ser ingen el i huset. Nej. Det är strömlöst hus. Mm. Ändå blinkar den och den faller. Så att den hamnar liksom. Ja. Och där spelar ingen roll hur du ställer den här. För den ska inte ramla utan att någon eller något måste vidröra. Ja. För att den ska kunna falla. Så att, och det, vi kan ju också säga att det finns ingen ERF här inne överhuvudtaget. Och vi fick ERF-utslag då om jag inte minns fel. EMF. EMF, ERF. ERF finns det gott om. EMF-utslag fick vi också. Ja. Det är inte så ofta vi får det här inne. Nej. Så att det... Så att, vi ska nog fokusera på de här hotspots som vi brukar kalla det. Ja. Där inne är intressant. Ja. Här tror jag är intressant. Passagen här, hallen. Men framförallt där inne tror jag att vi har fått mycket där inne. Ja. Men som sagt, det är ett gammalt, väldigt gammalt torp. Och det är precis som alltid när man går in i så här gamla hus. Att det är som återvända i tiden. Man får titta på fasader, stenkaklet, allt här med tak, stommar, dörrar. Allt det här, det är det som får dem att bli så fascinerad. Ja. Och så vet man att man fångar röster dessutom. Precis. Så att, ja, jag tänker och tycker att vi kör Spiritboxen strax. Ja. Då så. Vi ska stänga in oss. Jag låser lite. Mm. Ja, vi börjar göra oss redo för att köra lite Spiritbox här. Och har vi med en liten ny apparat, eller ny, den har funnits med förut. En white noise förstärkare som den låter ingenting. Det här är ju vita bruset som du hör här borta från Spiritboxen. Det är samma sak som den där, fast den här låter ingenting. Den skapar ett vitt brus som inte hörs, men som ska hjälpa vid kommunikation helt enkelt. Nu kommer Spiritboxen här. Jag skulle vilja börja med att fråga om kvinnan, hon som behövde hjälp härifrån. Är du här nu? Ja. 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 Nej. Nej, jag vet inte. Jag fick svar på henne. Svar på henne. Kvinnan. Finns det någon dragon kvar här just nu? Är det någon soldat här just nu? Ser ni oss? En kvinna röstar den här. Är det någon som har dött här? Bara så att ni vet, vi har en EMF-mätare som står på stolen där. I ett glas. Som är... En gång i tiden så var det någon som slog ner glaset. Det är EMF-mätaren i glaset. Och vi har ställt upp på samma ställe igen.
Ja, vi nämnde det tidigare. Var det så lätt nu? Nej, det var någonting här. Jag tyckte att det kom från den här sidan. Vänta. Jag hörde röst. Jag hörde röst. Jag hörde röst. Jag vet inte, lätt som... Lätt som de som flyttade stolen någonting. Det slog inte till hela stolen någonting, va? Nej. Okej. Det är något. Men det lät som kom från vänstersidan, ja. Lät som kom från det rummet. Alltså jag snackade om det här med tidigare, ja. Passagen här, hallen av tre och det här som har hänt, ja. Här. Ja. Det nämnde vi också tidigare. Men det är här rösterna kom. Men när jag stod där borta så var det tyst. Fast här kommer rösterna. Det som jag hörde lät ungefär som man skulle dra en stol så här, ungefär här. Så här. Så kolla sen om jag rörde något ben, ja. Sen. Ja. Den sekvensen. Det kommer från det rummet, det kommer inte från härifrån. Harrison. Harrison. Hur många är här med oss just nu? Hur många är ni? Det är kvinnan igen. Ja. Är det okej att vi är här? Och kommunicera med er? Vi skulle behöva kvinnans namn. Kan du presentera det? Vad heter du? Du som behöver hjälp härifrån, säg ditt namn. Jag hör att hon försöker. Så att hon kommer igenom alla gånger. Mm. Ser ni oss just nu? Kvinna? Ja. Det var ju ett svar, jag vet inte vad svaret. Kan ju röra oss lite grann i huset, ja. Så... Det var lätt att fastna när man får röst, ja, när man får svar också. Det är lätt att fastna, den fryser fast också. Det är kallt. Jag tyckte inte det var så farligt. Ja. Men vi är inte varmt. Nej, det kan väl inte säga. Det är svensk midsommar och väder. Ja, det är så färdigt slantan. Kan någon säga sitt namn nu? Jag kommer inte riktigt fram eller? Du frågade sitt namn där. Det lät som någon har röst på, kanske. Ja. Kort namn. Ja. Samma dag. Om det var ett namn. Ja. Samma dag. Om det var ett namn. Ja. Samma dag. Om det var ett namn. Ja. Ja. Radio. Signal. Finns det en flicka som har dött här i jordkällaren och blev instängd där? Har soldaternas fruar eller pigor, har ni stått här och jobbat med den här gamla spisen? Har ni jobbat här? Det är riktigt gammal spis det här. Ja, har vi en kvinna med oss här just nu? Ja. Just nu. Ja. Just nu. Ja. Klass A. Är det? Ja. Jag lyckas med en del såna här nu. Precis när jag filmade spisen. Ja. Så kommer rösten. Så jag hade inte filmat inte dig, men... Kan du ha någonting med spisen att göra att de svarar? För de kanske står i spisen. Nej, jag ställer en fråga. Ja. Jag ställer en fråga. Står du vid spisen just nu, kvinnan? Ja,
ska ta och hämta EMF-mätaren. Ja, fungerar speglar som portaler? Är det en portal här i köket? Ja eller nej? Känner ni... Känner ni... Känner ni igen mig och Joel? Kan du ta på den gröna lampan? Vad heter kvinnan som vill ha hjälp härifrån? Vad heter du? Ja, men jag hörde två svar. Ett ord. Ja, Emma. Emma. Ja, Emma. Kan, om det är Emma, kan du ta på den gröna lampan som står här på spisen där jag pekar? Kan du komma fram och ta på den lampan? Då lyser den upp så vet man att du är här. Kom och ta på den gröna lampan. Här. Ta på den här apparaten. Var inte rädd för ljuset. Finns det energier här inne? Finns Carl Thun här? Gör det lite längre nu. Vad sa du? Gör det lite längre för jag försöker få igen alltihopa i hela huset. Jag vet ju aldrig vad saker till finns. Ja, en kvinna, jag vet inte vad hon sa. Det gick för fort. Det kom så random. Finns det någon med oss här i hörnet som står här? Hallå? Existerar andar? Lagar ni mat fortfarande? Det fungerar i så jordbunden energi. Lagar ni mat här fortfarande? Ja eller nej? Nej. Precis. Innebär det att ni behöver alltså inte äta mat, fast föda? Något är omöjligt. Ni har ju ingen kropp längre, någon fysisk kropp. Ni är väl troligtvis frigjord energi. Stämmer det? Er själ.
Någonting sa någonting i bakgrunden. Något mumlande. Ja. Vad sa hon med dragsidan? Är det någon som vet vad jag heter? Ja. Vad heter den då? Kan du se hans namn? Om du säger A får du säga B. Finns det någon i rummet bakom mig? Finns det någon i rummet bakom mig som kan säga att de är där? Det där prasslandet nyss, det var jag som. Ja. Finns kvinnan i rummet bakom mig? Kan kvinnan säga hur gammal hon är? Jag tyckte jag hörde åldern. Kan du kvinna se hur gammal den är? Hur gammal var den när du dog? Var det 30-årsåldern eller 40 eller 50 eller äldre? Kör vi utan material. Ja. Bara fortsätta. Hallå? Finns det någon här? Jag som låter. Finns Carl Thun här i huset? Kom och ta på den gröna lampan. Apparaten som står på stolen. Kom och ta på den. Kom och ta på mig. Kom och ta på Tobias. Blås ut ett ljus. Slå ner toalettrullan. Gör någonting så jag vet att du är här. Hör du? Ja. Kan det vara golvet va? Eller, alltså, eller taket. Men det är klart det är kallt så att... Ja. Det ska vara en rejäl smäll på kommando. Då snackar vi. Är det någon som står här vid spisen? Är det någon som står och lagar maten fortfarande? Tappa fokus. Ja, det är kallt då. Nej men helt. Alltså, gå bak då kanske du kommer. Jag är fortfarande jätteoskärpa. Jag ser inte ens dig alltså. Jag går fram då, gå bak. Du kanske fokuserar. Nej, den är helt fakt. Ja. Nu kom du. Okay. Just när du ska fram. Ja. Någon som hoppar leker med kameran? Fan, är det sax som hänger där? Ja. Var det som lät? Var det du som lät? Var det som lät? Jag sa. Nej, inte det. Ja, men
det? Kanske var du, jag vet. Ja, kanske var jag. Kolla. Jag snorade till eller vad? Ja, men det hörde jag, men det kom något efteråt. Kan ni se oss här inne? Är det inte ensamt att vara här i huset? Eller är det flera? Hur många energier finns i huset? Hallå? Är Tom eller Jenny här? Är någon här inne då? Finns det någon som sitter i soffan? Här var också kallt. Kom och sätta bredvid mig. Här var jävligt kallt. Kalla dyner. Ja, verkligen. Skulle du inte vilja sova här direkt? Nej. Jag behöver fan 10 sovsäckar för att överleva. Ja, minst. Men kaminen där måste ju ha varit igång och, så det är ruskigt kallt. Jag ska inte förvåna om man hittar någon dött djur där inne. De ska alltid ta sig in i hålor och utrymmen. Det brukar vara så. Stolen som låter. Ja, det är ett fint ställe där. Det är mycket energier på det här stället. Det är synd att de är lite rädda bara för att prata. Men inte så... Man hade önskat att de var lite mer framåt. Att de kunde röra saker till. Stänga dörrar eller... Och lite mera fysiska. Men det kanske är svårt för er. Det kanske krävs jättemycket energi för att ni ska göra något fysiskt. Det är inte säkert att de ser oss ens. Ja, vi... Kanske bara hör oss. Ja, då nu lät det där inne. Om man ska gå på alla RF vi har fått genom åren så uppenbarligen ser ju många oss. En del svarar ju ganska direkt att ja, vi ser eller jag ser. Eller. Ja. Men så finns ju de som faktiskt har svarat att de inte ser. Mm. Så där kommer vi tillbaka till den här diskussionen med jordbundna eller de som kommer... Tänkte lite mer positiv provokationen. Ja. Att du försöker utmana dem lite grann för att det kanske är tråkigt. Alltså... Men vi behöver ha lite utmaningar så det är inte så ofta så kommer du hälsa på heller. Precis. Men vi skulle gärna vilja veta hur många energier som finns i huset. Eller om det kommer och går energier eller om det är konstanta jordbundna energier här. Ja, vi kan ju bara spekulera. Troligtvis säkert av båda varianterna. Då undrar jag bara, om det är energi på övervåningen så kommer det hit. Hur tar de sig ner? Går de ner för, bör de gå ner för trappan in genom dörren eller kan de bara... Genom taket? Ja. Ja, de har ju ingen kropp längre så att teoretiskt borde de ju kunna bara glida igenom med sin energi. Då är ju frågan... Och från glider runt på golven för egentligen om det inte finns någonting som... Vad sa du? Då är det ju konstigt, vad är det som gör att de behöver vara på golvet överhuvudtaget? Om de kan glida igenom allting och ja. Hur som helst så... Då kan ju liksom en energi egentligen vara uppe i luften. Ja, ja, precis. Ett golv är ju ett golv för oss, men ja, det är inte ett golv för dem. Nej, för dem är allt en yta, eller... Ja. Space att vara i. Precis. De kan nog vara precis vad de vill. Men om man ska gå på då jordbundna teorin så tror jag att en del av dem de lever kvar i samma typ av mode.
Alltså de gör samma grejer. Ja, för trappan eller vad det nu kan vara. För vi behöver egentligen inte göra det, men... Nej, precis. Ja, så kan det vara. Det ska vara intressant att höra en kommentar på det. Det är väldigt tyst där inne. Då lät det igen där inne. Mm. Jag tror det är naturligt. Ja. Kommer då och då typ samma ljud, ja, dessutom. Så. Så knäppljud i gamla kåkar. Ja, exakt. Är man som sagt, man vill ju ha en sån här tydlig smäll på kommando när man frågar om det liksom. Om de blåser ett ljus eller någonting, det måste ju också ta ganska mycket kraft. Mm. Oh ja. Kan ni blåsa ut det där ljuset på bordet? Men det säger bara hur svårt det är att få saker till dörrar som ska gå igen. Oh ja. Eller slås igen, blåsa ut ett ljus, knackning. Till exempel, kan jag ska knacka efter mig? Ja, det måste ju folk som tror att sånt här händer på kommando. Och det går ju inte. Det går ju inte, utan det är väldigt sällsynt. Ja. Och vi som undersökt så väldigt många ställen, vi kanske kan hitta ett ställe där det är fysiskt. Och det är ju Borgvattnets prästgård. Där, ja, där var det ju faktiskt fysisk aktivitet. Ja, precis. Det hände ju 2-3 gånger. Ja. Bogsens slott, en dörr som åker upp. Ja. Det är väl de gångerna som jag kan komma ihåg. Ja. Precis. Så det är, jag vet inte, det tar mycket kraft att skapa så. Hallå. Kvinnan, kan du komma fram och säga ditt namn? Stämmer att en flicka blev inlåst i jordkällaren ute på tomten här? Thank you.
Kör vi sista svängen då? Ja. Är det lättare att prata igenom den här än att hålla på och putta saker? Saker. Bor ni kvar här? Nej, jag är inte här. Okej. Kvinna. Vad gör du här då? Varför är du här? Det är ganska tydligt. Du som talade nyss, kan du se oss? Brukar människor sova här förr i tiden i det här rummet? Är det någonting ni vill säga till oss innan vi går? Kan ni säga hej då? Du säger hej då Joel, eller hej då Tobias. Tobias. Sov hela familjen här inne. Det som är kvinna i bakgrunden. Precis. Men vi vill ju verkligen veta om det finns ett liv efter döden. Gör det det? Mansröst, två ord, va? Ja, beror på, tyckte jag lät. Beror på, kanske? Beror på. Kanske beror på? Ja. Ja, jag hade gjort bunden där, det går vidare. Det ska inte vara skur och vara kvar här. Nej. Ja. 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 Ja, precis. Alltså, det där utdragna jag, hur många skulle det vara? Kan en, två sekunder? Ja. Jag bläddrar förbi rätt många gånger kan man... Alltså, om man ska tro att det var en roll. Alltså, om man ska tro att det var en roll. Alltså, om man ska tro att det var en radio. Ja, men precis. Kan du säga hej då? Vi tänkte gå nu.
Tack för att vi kom hit. Mansröst. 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 Det var snällt av er. Okej. Hur många är ni här inne i huset? Hur många? Massor. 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 Jag har lärt sig. Visst fan lärt sig som det. Den där. Jag gillar den där. Den där kändes bra. Jaha, ni är många här inne. Ja, det kan jag förstå. Vi har fått enormt mycket röster både på övervåningen och här nere. Och tackar så mycket för att du kommunicerar och pratar med oss. Ja. Det är snällt. Ja. Det är snällt. Ja. Det är snällt. Mm. Dragontorpet är helt fantastiskt när det kommer till elektroniska rustfenomen. Vi har tidigare undersökt bottenvåningen med bra resultat, men man slutar aldrig förundras. Vårt mål med denna undersökning var bland annat att försöka få kontakt med kvinnan som ville ha hjälp därifrån. Vi ville även veta hennes namn och varför hon vill därifrån. Vem är hon? Vi ville också försöka få kontakt med den lilla flickan som sägs blivit inlåst och dött i jordkällaren. Finns det någon sanning i detta? Vi har inte hittat några bevis eller fakta att det verkligen har hänt. Vem är hon? Vad heter hon? Är det kvinnan som vill ha hjälp, hennes mamma? Finns det en koppling där? Om man ska sammanfatta undersökningen så får man känslan av att det bor personer kvar i huset. Kan det eventuellt vara en familj? Vi får hostningar och röster från både kvinnliga och manliga personer. Man får känslan av att de både ser och hör oss medan vi enbart kan höra dem. Finns den lilla flickan där då? Ja. Vi får två RF där det låter som en flicka kommunicerar. Först får vi en RF där det låter som en liten flicka säger hej. När vi frågar om det är lättare att prata genom spiritboxen så låter den återigen som en liten flicka som svarar nej. Kvinnan då? Ja, det går inte att säga med säkerhet att det är samma kvinna. Om vi spekulerar i att det är samma kvinna så är RFen vi får intressanta. Vi frågar vad kvinnan heter som vill därifrån och får svaret Emma. Tobias frågar om det stämmer att en flicka blev inlåst ute på gården. Vi får då ett kvinnligt svar som säger ja. Vi får också en RF där en kvinna med lugn röst säger Joel. Är det samma kvinna som vill därifrån? Är det modern till den lilla flickan? Tobias frågar vid ett tillfälle om någon vet vad han heter och får då svaret ja. Däremot så säger de tyvärr inte hans namn. Vad kan det bero på? Det känns, som jag tidigare påpekat, att vi undersöker en övergiven byggnad, men med en eventuell familj som fortfarande bor kvar där i någon typ av energiform. Vi får röster från en man, kvinna och en liten flicka. Kan det vara så att kvinnan som vill därifrån har dåligt samvete angående vad som hände med den lilla flickan? Var hon medskyldig till något? Är den lilla flickan hennes dotter? Detta är en teori vi har, men som vi inte kan styrka eller bekräfta. Undersökningen blev ändå lyckad och vi fick en hel del svar på våra frågor. Frågan är om vi kan komma tillbaka framöver för att försöka få fler svar. Tyvärr så verkar byggnaden förfalla och det känns som att det är bara en tidsfråga innan huset rasar.
Här är de mest intressanta EREF-en från vår undersökning och den eventuella familjen som fortfarande bor där. Namn där. Det lät som någon har låst på mig kanske. Ja. Kort namn. Ja. Om det var ett namn. Om det var ett namn. Om det var ett namn. Är det lättare att prata igenom den här än att hålla på och putta saker? Saker. Vad heter kvinnan som vill ha hjälp härifrån? Vad heter du? Känner ni? Bor ni kvar här? Jag skulle vilja börja med att fråga om kvinnan, hon som behövde hjälp härifrån. Är du här nu? Ja. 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 Stämmer att en flicka blev inlåst i jordkällaren ute på tomten här?